Tjena, Nick från Surfers här. Detta är Hayden Shapes mest performance-inriktade bräda, hans Black Cat. Denna modellen är i Fiberflex Technology. Den är otroligt lätt och väldigt responsiv. Brädan är otroligt snabb. Man ser att den är inte för platt, men har inte för mycket raka heller. Ganska lagom med volym. Gör att den paddlar bra. Och som en standard shortboard att ha, så är denna helt perfekt. Den funkar speciellt när det är lite mer tryck i vågorna, som vi ibland får här hemma och oftast får utomlands. Det är en bräda som har mycket driv, svänger otroligt bra och funkar om man vill ta sin surfing till nästa nivå.